I köket framför den nytända järnspisen på knä på golvet, som en liten parvel i slutet på 50-talet. Så träffar jag Fantomen första gången. Eller Dragos som han kallades i norra. Sen morgon efter morgon, fyra rutor åt gången. I äventyr efter äventyr, alla lika spännande. Ibland köpte jag Fantomen-tidningen och där hittade jag Fantomenklubben. Jag skickade iväg en anmälan och fick ett diplom som jag genast satte på väggen. I och med lumpen så flyttade jag hemifrån och från Dragos i norran. Sen blev det bara någon Fantomen-tidning lite då och då. När jag pluggat klart i Umeå fick jag jobb i Luleå. Med mitt nya stadgade liv började jag prenumerera på Fantomen. Jag upptäckte att Fantomenklubben fortfarande levde. I väg med en ny anmälan där jag påpekade att jag redan är medlem och de fick mitt gamla medlemsnummer. Blä, inte brydde de sig om det. Jag fick ett medlemskit med nytt diplom, ringar, medaljonger, klistermärken och brevpapper. Som om jag vore en helt ny medlem. Många år senare slutade jag prenumerera. Det var när Karin föddes. Som pappa är man ju vuxen och vuxna prenumererar ju inte på Fantomen. Ytterligare några år senare blev jag blodgivare. Efter man lämnat blod ska man ta det lugnt och man bjuds på fika i sjukhusets kafeteria. Wow, där i tidningsstället stod ju min gamla hjälte. Så efter varje blodgivning blev det kaffe och osmörgås och Fantomenäventyr. Ja men Fantomen, säger någon. Han är ju en tunnis till hjälte. Titta på Stålmannen. Titta på Spider-Man. Där har vi de riktiga hjältarna. Nej men visst, han är ingen superhjälte med övernaturliga krafter. För mig är Fantomen mer äkta. Han skulle ju faktiskt kunna finnas. Han är helt enkelt en vältränad vanlig man som kämpar osjälviskt på det goda sida. Som hämnd på de pirater som dödade hans far. Hur har han då egentligen påverkat mig? Var det han som gjorde att jag blev vapenvägare? Kanske inte. Han tar ju till våld. Han använder ju sina pistoler. Hans fru Diana är ju olympiasimmare. Var det hon som gjorde att jag blev tävlingssimmare? Tja, fast hon är ju egentligen olympisk simhoppare. En kväll hade vi fest på jobbet. En helt vanlig fest, trodde jag. Men det var en 40-årsfest för Lasse och mig. Fast det var ju flera veckor kvar till jag skulle fylla. Jag får ett stort paket. Fantomenkläder. Hero. Devil hade jag ju redan. Jag tog på mig kläderna och var Fantomen resten av kvällen. Efter festen drog vi en repa ner på stan och tog några åk på ishällen i stadsparken. Dagen jag fyllde 40 hade jag på mig Fantomenkläderna hela dagen, även på jobbet. På lunchen tog jag en pizza nere på stan. På julfesten 1994 var jag med som tomte och delade ut julklappar. Ingen kunde ana vem som doldes under tomtemasken.